Okay, back there. Yeah, moving, yeah, moving. Thank you.
Eine Kimme, Wolle. Serie positiva. Gabben går. Dyrt. Titta, du är snabbare än honom. Du är starkare. Mycket explosivare. Du är ung. Du är ung. Du är en vinnare. Du är en gubbe. Du är en ung fighter. Va? Skit i det. Gör ut. Gör bort den. Gör bort den. Det är två runder kvar. Allt att vinna. Fuck!
Победу пообещал Альберт Старик. Олег, молодец. Спасибо. Thank you.